Det här är Tord. Han är världens kanske räddaste man. Rädslor har man väl överlag för att man mår bra av dem. Det är ju ett skydd. Och varför man har det skyddet, det är ju för att överleva. Ja, jag vill boka konferensrummet. God morgon. Hej Tord, tar det här till Anders just nu. Det vill ju inte jag, det är väl ändå ditt jobb, eller hur? Ja, men hur ska jag hinna det? Jag har 1000 saker att hålla reda på här. Det ringer hela tiden, det tjuter och plingar över varenda apparat. Och nu kommer det någon. Kom, så. Det går, nu får du ta det här. Okej, var är Anders då? Ja, där borta någonstans. Där borta någonstans. Hej, god morgon. Hej, vet ni var Anders är? God morgon. Hej. Hej, allt bra? Oj, ja, alltså, du får... Du... Hej, ska du vara med på teambuilding? Sådana tider du vet. Anders! Ja? Ja, det här är Majken. Det går lite influensa på dagis och så hon fick följa med pappis till jobbet. Ja, okej. Tack. Bifar du Tord och mötet sen? Jag snackar med honom. Hur bra är din organisation på att informera om försäkringar? Gör vårt test och se hur ni ligger till. Läs också mer om stödpaketet som gör informationsarbetet enklare så att ingen behöver missa ersättning. Ja.